Men instruktionerna till domarna på internationell är tydlig. Om man tar bollen med handen och det sen blir en målchans, då ska man ta bort det helt enkelt. Mm. Det säger instruktionerna. Det är väldigt tydligt att det händer. Och titta vad som händer i nästa situation här. Jo, det är då Kane skjuter. Så det här borde man ha tittat på. Det är det här som är problemet när vi ska digitalt gå in och titta på situationen.